Tjena! Klockan är nu 10:10, lördagen den 27 april. Och vi ska gå upp här nu på våning 3 på Åmåls stadshotell. Det ska tydligen vara den våningen som det spökar mest på här enligt receptionisten. Så vi ska sätta oss här uppe i lugn och ro och bara lägga ut på kattbollar så får vi se vad som händer. Så. Häng med nu. Jag ska gå runt och se här lite grann om. Ska jag hålla någonting för? Tack. Tackar. Kan du ta på den igen? Då är det bara frågan om, kan det vara någon lampa här som gör påverkar här? Nej. Nej. Kan du sluta? Kan du gå ifrån den? Ja, tackar. Jag ska gå vidare. Jag kommer tillbaka. Det finns inte en lampa i närheten här just. När jag kommer i närheten av lamporna så reagerar den inte. Tack. Kan du släppa? Kan du gå undan? Backa. Tack. Jävlar, kan det vara lampan här som... Men vad är detta här? Är ju inga elledningar och lamporna som är här. Jag slutar den på, de reagerar inte. Och inget i väggen heller. Men de kommer ut här. Något här. Tack. Sitter du där? Tack. Jag kommer tillbaka. Konstigt, här var det ju förut. Nu är det ingenting.
Vad konstigt. Är det någon här i trapphuset? Det kan vara den kanske. Den kan det vara. Som stör. Ja, den är det. Den är lampan som stör här. Ja, det är naturligt här inne. Ja. Den här. Här är ju inget el. Det där är ju vattenslang där inne. Här är ju något, vet du. Här ser du den tomtan som uppdelas också. Det är den vi har på rummet. Och den finns där också. De är två likadana. Sen är det något på den här tomtan. Precis samma tomtan. Det är ljuslagna tavlan också. Och den jäklar, den här med. Så mycket. Följde du med oss där bortifrån eller? Ja. Jag ska flytta kastbollen här, ska vi se. Ställa den här. Varför det? Jo, här den blinkar förut. Blinkar? Här vid den här stolen var ju rejäla utslag, så jag lägger en kastboll där. Tar du stund innan den stänger av sig nu, men... Och du såg fint att blinka. Ta på den så blinkar den igen. Jag flyttar på kattbollen här. Lägger den här, ska vi se då. Så, bara ta på den bollen igen. En lustig sak på den här våningen är att 300 13 finns inte, rum 13 existerar inte, men om man tittar i spegeln här inte om det går att se, men då blir den dörren 213 istället för 312.
skulle vara intressant att hyra det rummet nästa gång vi är här. Klockan är nu 22.35 och jag avslutar för tillfället och ska fortsätta lite senare igen för att se vad som händer. Jag sitter nere vid receptionen och kollar lite om det händer något, och det får små utslag här faktiskt. Jag vet inte om det här är naturliga utslag eller inte. Men jag har ingenting direkt här som... Ja, jag kollar den här lampan. Den borde ju utslå helt hela tiden då. Väldigt konstiga utslag här. Nu är klockan 12 och jag ska göra en liten koll och se om det händer något mer här nu.
Nu har jag lagt en kattboll i varje trappa här. Nu ska jag sätta mig här och se om det händer något. Det var ju konstigt faktiskt, det här utslaget han fick här. Nu ryser jag faktiskt också. Nu har jag inga utslag här igen. Tack. Är det någon här? Har han någon med mig här? Nu är klockan här 20 över 12 ungefär och jag har fått utslag här bredvid mig där jag sitter i stolen då och då, inte hela tiden och på lite olika höjder. Det kommer och så försvinner det. Jag vill inte prata för mycket här för det ligger folk och sover runt omkring här. Kattbollarna har inte gått igång och där uppe i korridoren när jag får såna kraftiga utslag i stolen, jag tror inte på att det är annat än naturlig energi där uppe. Det är någonting där uppe i väggen eller golvet tror jag som ger de utslagen. Jag tror inte att det är någon hushållerska eller något som går runt här. Fick lite skumma utslag även nere i receptionen förut. Ja, jag kan inte säga om det var naturligt eller inte. Men det är här bredvid mig här nu. Som jag har fått på den här. Det har varit lite skumt faktiskt och jag har fått lite rysningar. Men det är enda stället här inne på hotellet faktiskt. Det kanske blir mer sen när personalen har gått hem. De har en nattklubb nedanför här som de slår igen snart här tror jag. Vid ett tiden någon gång. Och kanske hushållerskan nere i köket sätter igång eller nere i serveringssalen, men dit in kommer jag inte för det är låst, tyvärr. Men det var intressant det här och hjärtligt tack för att ni följde med på denna lilla spökutredning. Hur kan jag inte prata, jag börjar bli trött nu. På Åmåls stadshotell. Som ska vara rätt så hemsökt.
får jag se vad som händer nu in i rummet när man går och lägger sig. Om det händer något i natt. Jag tror inte det. Kommer nog sova gott. Kingeling med er. Är det någon här med mig? Måste ju ha varit något. Eftersom att det får utslag nu. Måste ju ha haft någon med mig förut här. Då rör jag faktiskt. Just nu känner jag ingenting och nu ger det inga utslag. Såna här rysningar igen. Oj, tack. Tackar. Någonting har jag med mig här. Jag har en svag rysning nu bakom mig här. Spännande. Jäklar ramma vad ryser nu. Ja, då har vi varit inne på Åmåls stadshotell och sovit i natt. Och jag gjorde en liten undersökning igår kväll. Och en del av de utslagen vi fick tror jag är helt naturliga. Jag tror det kan ha varit wifi eller något som påverkade EMF-mätaren. Kattbollarna gick inte igång någonstans. Men... Jag fick en del utslag på EMF-mätaren som kom och gick på ett par ställen faktiskt. Och
speciellt det sista där, där kände jag rysningar också. Vi har pratat med receptionisten nu och hon säger att rum 305 och 312 är de mest hemsökta. 305 ska tydligen vara värst. Vi får la boka in det nästa gång vi är här. Det roliga är att de har ju inte som sagt 313. 13 finns inte. Men tittar du på rum 312 i spegeln som är mitt emot så blir det 213 spegelvänt. Så ja, vem vet, det kanske händer något där inne. Men det var en intressant ställe i alla fall. Väldigt vackert. Där inne, gammaldags, fräscht, fint, trevlig personal. Otroligt god mat, säger jag bara. Så är ni i Åmål och behöver övernatta, så ta in här. Det är inte dyrt heller. Det kostar en tusenlapp för två personer ungefär strax över. Så det är det helt värt. Så ni får det så bra så länge. Så hörs vi på nästa video. Hej då!